Då var det dags för ett till avsnitt. Vi är fortfarande i jaktstugan. Just det, där vi hittade en till hammare. What have we here? Precis, och det håller på att dagas precis. Eller? Jag glömde bort faktiskt. Var jag var. I tiden. I can't remember. Här brukar det finnas gott om kaniner hur som helst. Speaking of the devil. Nästan för lätt att träffa de små rubbitarna. Faktiskt. Vi sköter styckningen inomhus. Vi drar ju till oss lite rovdjur on ours. Jag får göra det här. Okej, det var kväll. Det är kväll. Då traskar vi iväg till scoutstugan som jag kallar det. Lite sen, ja, imorgon helt enkelt. Men ikväll tar vi och lagar kanin.
konstigt. Jag måste ha avslutat utan att savat eller någonting. För alla bytte och sånt där räknas som icke genomsökta här. Det var ju klantigt av mig. Inte för att jag hittar någonting om. Då ska vi se. Och sen tar vi och dumpar. Päls och tarmar här. Det är besvärligare i Interloper att stanna till länge på ett ställe för att grejerna ska hinna torka, men jag får strö sådana saker omkring mig och komma tillbaka senare. Sig sådana här rose hips så att man har en sån dos redo. Just ja, ni kan på de här mushrooms. Sånt också. Då har jag den där koppen med rosehip tea i radialmenyn här på drycker. Precis som med kaffet. Och allt som inte är vatten men ändå dryck ger ju lite kalorier. Så att det inte får akta på den fronten heller. Nu börjar vattnet ta slut. Skulle jag tänkt på. Excellent. Ah, jag måste ha saveat. Eller inte ha saveat innan jag avslutade. Det var ju klantigt. Får jag jobba med det här? Inte ens om ihåg om det fanns något vettigt i det här kassaskåpet. Scheisse.
spänningen är olidlig förstås. Ta jeans nu igen. Men just det, så var det. Det var en sjukt bra jacka. Okej, sjukt bra att ta i. Sådär. Då kommer kanske resan härifrån lite trevligare. Var det då något mer här jag har missat? I don't think so. Precis, det förklarar också varför den här inte var uppe. Men jag har väl två stycken sådana där. Ja. Två konservburkar. Så att jag kan göra vatten ute i det fria. Ut och trotsa vargarna igen. Hej då. Schweinfeld. Med lite tur så är dimman på väg bort och håller på att tillta. Dimma är kanske sämst. Det är värre än snöstorm i många fall. När det blir riktigt tjocka. Då är man helt körd faktiskt. Can't see shit. Jag hade spelat ganska länge innan jag upptäckte att det fanns, att den här grottan fanns här. Med genvägen till Milton. Rakt under näsan. Blir dimman värre? Just ihåg att man kan använda sten för att distrahera varje dag. Eller ha det i åtanke när man... Sånt här. Det var en bit kol. Rör oss återigen i ett område där det brukar finnas varg. Näver på backen. Förutom att man kan använda det som fnuska så kan man också koka ett helande te på det. Så det är extra viktigt när man kör Interloper känns det som. Fjällrör. Fortsätter att ha det gamla kära problemet med att det är kallt. Fortfarande inte till mycket kläder. Eller ja, man har aldrig till mycket kläder i det här spelet. Men man brukar i alla fall, när man är väl kittad med pälsjackor och pälsbyxor och sånt där, så klarar man sig alldeles utmärkt så länge det börjar blåsa upp. Och just det, nu har jag en bedroll också. Ska försöka komma ihåg den här. Fortfarande ingen varg.
bli misstänksam. Nästan lite misstänksam. Här brukar jag stasha kol. För den här tunneln leder till Forlorn Muskeg. Och det är där som man kan hitta en smedja. Och för en gångs skull så har vi redan hammaren. Så brukar jag stasha kol och järnskrot i de där lådorna. Som jag tar med mig dit sen. När det är dags. Du kan inte ligga en död här någonstans. Hej. Okej sen. En nedre grej är ju att stubbar i det här spelet har ju, brukar sticka upp två små liksom taggade stubborna som har samma form ungefär som en vargs öron. Så att med jämna mellanrum och gärna när det är dimmigt så får man sig en jumpscare. Man tror man springer upp av varg. De stora grenarna som ligger på backen här, där, de, om man har en yxa så kan man hugga upp dem så blir det riktiga veklabbar som man kan elda med ordentligt. Men jag får hålla mig till godo med de här kvistarna som man kan plocka upp senare. Inte heller fyska, men de räcker inte så länge. Jag tror det är 8 minuters brasa per kvist. Som vi når fram till stugan alldeles lagom. Det här har samma effekt som sån här mossa. Men det går åt en deciliter per omgång, så det här är ja, fem svårtvättar. Tyvärr så väger det då ett halv kilo. Excellent. Alltid man vill släppa runt på sånt. Nåja, nu ska vi klippa det här. Hej, jag såg ju ett förstoringsglas. De här kan man ju tända eld med ute då, så länge det är soligt. Då slipper man sluta med tändstickor. Vi kan ju glömma att tända eld ute nu.
till och med såna här recycled cans slits ju, så att man kan ju ha sig en stash någonstans. Just ja, nu är jag well fed för att jag håller mig icke-svältande flera dagar i rad. Så nu kan jag bära 5 kilo till. Jag har en liten 5 kilos buff här. Typiskt bra. Och där slutar det värsta upplåsten. Bäst att kika alla hörn, för man hittar alltid någonting. En annan bra grej med den här hammaren är att man inte behöver slipa den. Det enda man behöver för att laga den är ett vedträ här för mig. Typiskt bra. Och man kan slå sönder diverse möbler här. So hungry in my life. Det är lite så att man inte kan bära ut liken, för det här sänker ju hemtrevligheten en smula i stugan. Här kommer han sitta resten av spelet liksom. Ge mig kläder. Gör det. Oj, tack, jag tar inte mat heller. Hade jag haft en kniv hade jag kunnat sprätta upp kudden här. Och ta tyget, men det gör icke. Det är hög tid att göra vatten här.
Well, come on. Come on. Jag säger. Damn it. Men va? Känns som att man bränner ner de tändstickorna rätt snabbt ändå här. Come on. Tredje tändstickan inomhus. Pinsamt. Turned out pretty well. På den här banan så finns det en bunker. Det är bara att den finns någonstans av, jag kommer inte ihåg hur många potentiella ställen den finns på. 5-6 stycken eller vad tror jag. Jag kan ju med den part inte första stället leta på som man finns på. Men där brukar finnas en stash med mat och sånt där och säkert lite kläder också. Så att den ska vi gå och leta efter. Så fort vi har sett till att vi har nice supply of water. Vänta här nu. Vad har det på mig? Nej. Dans lockna. Ramkringen som har paying attention. Jag bannar mig själv sen i framtiden när jag håller på att frysa ihjäl för att jag inte har några tändstickor. Så, where were we? De 15 minuter. Hipsen. Så att man kan pyssla med medan man tar på sånt här. We could eat a horse.
kan aldrig ha för mycket vatten. Jag hittar lite lappar så här, liggandes. Nice touch tycker jag. Ja, hur var det nu? Vi har två bandage. Vi har antibiotika, vi har smärtstillande. Och vi har björknäver te, precis. Ja, börjar likna något. Den här tror jag dock att vi lämnar kvar här nere. Det blir dags att prioritera det här bär igen. Ta det lite tillbaks. Den här och en av kopparna. Tror jag bestämt. Konserv öppna. Yummy, yummy. Pinnacle Peaches. En festmåltid här på persika. What? It hurts. Oh, it hurts. Okej, jag missade tydligen att kolla hur dålig den där inlagda fisken var. Det var ett problem. Då tar jag och dricker rangitet. Då är jag behandlad, men jag är inte frisk, va? Nej, jag kommer ha food poisoning ett tag. Och det kommer gå åt massa vatten. Det är ju så pass. Det var klart. Jag kan läsa, eller mår jag för dåligt för det?
kvar här och gör en under vatten då, Ikes. För nu tappar jag vatten. På grund av matförgiftningen. Skit också. Just det. Jag ska kolla på hammaren här. Repair. Du behöver för firewood. Och simple tools. Okej. Jag tror jag spar den här reklabben så länge. Jag ska reparera den här med. Ja, här var det ju mörkt nu. Men visst fanns det inte att slå sönder. Det gjorde det. Just det, jag är jättetrött också av den här matkisten. Feels like something is sapping my energy. Alltså, här har vi en här tankspill nu. Den brände jag vildhet. Också. Som ni ser så tickar livmätaren ner här. Så det mår inte bra alls. Jag undrar om jag ska ta och surpla i mig. Sover tydligen bättre på det. Exakt vad det innebär minns jag inte, men om man ska använda det så varför inte nu? Okej, jag dricker det. Säng här. Förhoppningsvis inte dö under natten. Of the shits. Healed food poisoning. Ja, jag har ju vätskebrist och mår. Sådär. Kan man konstatera. Vi stashar vatten här. Fem liter. Vi är hungriga. Och skulle dö nu om vi påhoppade av en varg. Vi är nere på Half-Life nästan. Ska vi se.
så länge som 41 minuter. Då kanske det är dags att runda av här i misären. Vi går ut. Så går vi in igen och sparas den. Så, tack för den här gången. Hej hej.